Macéus. Jag är 13 år och går i sjuan. Jag har två småbröder och en mamma och pappa såklart. Jag älskar att sjunga, stå på scen, dansa, skådespela. Superkul verkligen. Jag var huvudrollen i Billy Elliot på Stadsteatern. Och nu i höst så har jag varit med i Så som himlen. Och nu i december så har jag varit med i Julkalendern. Men inte bara det, jag har faktiskt släppt min debutsingel How Are You Now. Så verkligen superkul. Låten handlar väl om att julen är ett sätt för familj och vänner och sånt att träffas och mysas och ha kul. Men också, man måste också tänka lite extra på att det är också de som har lämnat oss på olika sätt. Kan till exempel vara att en klasskompis har bytt skola eller någon annan klasskompis som har flyttat långt bort som man inte träffar så mycket. Men också, och då oftast när man skriver en låt så brukar man skriva något som har hänt personligt. Så att för mig då, en stor händelse var ju en klasskompis som dog i terrorattacken på Drottninggatan. Så att då var det väl liksom det jag hade liksom i bakhuvudet när vi skrev låten. Och det är också viktigt att liksom tänka på det här, att man, liksom, man ska ta tillvara och uppskatta att man har nära och kära och kompisar och verkligen liksom ha kul, för att vissa har inte det. Happiest time of the year, but I'm missing you. How are you? Oj, jag har många bra låtar. Och det finns många, många bra låtar. Jag har en riktigt bra. Men jag vill att ni ska gissa. Vill ni höra när jag spelar den på piano? Ja, okej. Okay. Så att då vill jag att ni gissar vilken låt det är. Och så skriver ni det i kommentarerna, okej? Okay? Hörrni, god jul till er. Tack så jättemycket för all kärlek ni har gett mig på min nya debutsingel. Jag älskar er. Puss, puss, hej då!